Ja, vi är kvar i Ford, inte träsket utan i Ford-spåret. Jag går all in på Ford. Sponsored by Ford. Ja, precis. Just det. Jo. Gärna en Ford på min gård, eller hur är det? Ja, tvärtom. Jag håller mig till Ford Thunderbird dessutom, men nu förflyttar vi oss 30 år framåt i tiden jämfört med förra bilen fram till 1992. Nu är jätteåldern över kan vi säga, ja. Designmässigt. Och nu är vi alltså generation 10 på Ford Thunderbird. Och det är ju inte helt vanligt med amerikanska 80- och 90-talare i Sverige om man bortser från Corvette och Camaro. Så att, och det här är inte vilken Ford Thunderbird som helst utan detta är en Super Coupe som blev Car of the Year i USA 1989. Oj. Och detta är en 92a, importerad av en svensk familj som köpte den ny i New York 1992. Två år senare flyttade de hem och tog med sig bilen och den har fortfarande då bara gått någonstans på 5000 mil. Jag skriver ju upp 6000. Det här. 6000 mil ja. Har den gått. Så att den är jättefint skick. Ingenting. Och vad är då en Thunderbird Sports Coupe? Jo, då har den en V6a med supercharger, alltså kompressormatad, intercooler och den har manuell låda, vilket inte var helt vanligt för amerikanska bilar på 90-talet. Eller ja, det har väl aldrig varit särskilt vanligt. Så att det är en väldigt annorlunda, nästan lite mer europeisk bil än den traditionella Ford Thunderbirden. Och i jättefint skick. Backa två bilder får vi se. Jag tyckte det var spännande inredning där. Ja, de sidostöden var häftiga. Ja, ja man ser ju på amerikanska 80- och 90-talet oftast kreativa bälteslösningar. Mm. Jag tror att det är att man ska behöva göra absolut så lite kraftansträngning som möjligt för att få på sig säkerhetsbältet. Ja, utan den ska liksom upp mot, man ska bara sätta sig i bilen och man ska inte behöva sträcka sig bakåt utan man tar den framifrån på något sätt. Jag har knappt lyckats räkna ut hur det faktiskt går till. Jag snackade med en kompis en gång för det i US och säger varför det var automatiskt. För det var inte så mycket kör med bält. Mm. Så de sa för folk att bli mer säkra i bil, vi måste ha automatic belt. De orkar inte. Ja, du kan inte köra utan du måste lyfta av bältet. Ja. Ja, vilka är alltså väldigt välbyggda stolar och sådär ser det ut att vara, eller? Ja, LED-inredning. Bläddra vidare på, vi ser. Ja. Så att jag tycker det är ganska spännande med en lite annorlunda amerikansk 90-talsbil på det här sättet. Framförallt med den här prestandan som det är 209 hästkrafter i den här och som jag sa då en manuell låda. Mm. Hur ofta ser de? Nej, jag tror aldrig jag har sett någon sån här. De såldes ju inte nya i Sverige. Nej. Har man sett de lite amerikanska polisfilmer så här de kör runt eller? Ja, det är nog inte en kupé i alla fall. Nej, det var det inte. Men det var liksom, den hade en systerbil, Mercury Cougar, så att en vanlig Ford Thunderbird var ju inte någon speciellt spännande bil på något sätt. Men den här då med den här motorn var någonting annorlunda och då en stickshift. Stickshift, precis. Och de fälgarna vi såg innan var ju rätt så fräsiga också. Mm. Ja. Så att här har vi en chans för den som har ett hjärta som klappar för amerikanska bilar att ha någonting som man inte behöver se någon annan ha. Nej. Faktiskt. Åkbart, ordentligt antar jag. Ja. Och 6000 mil, det är inte mycket alltså. Nej. Det finns många mil kvar. Ja. Mm. Toppen, tack för det.